Var det latcha och mixlåga och vad nu kallar det för? Varför använder jag det ordet för? För fan, jag hatar det. Jag brukar ta allting på en tagning. Jag ska göra en drink som heter Greenlight Collins. En väldigt, väldigt enkel drink som bygger på OP, ängsyra, citron och sodavatten. Vi fick mycket förfrågningar om svenska drinker och svenska cocktails. Och därför kom OP på tal. Och det var jag och Tobbe Pettersson som skapade den här drinken in. Vi satte den på första försöket, tittade på varandra och bara garvade. Och bara, det här kan ju faktiskt bli någonting. Och här är vi idag, kanske 50 000 drinkar senare. Ja, det är fortfarande rätt gott.